Tjena, tjena allihopa och välkommen till en nagelvlogg. En nagelvlogg, jag ska naglarna. Så här ser de ut idag. Vargen ska naglarna. Jag ska naglarna. Ja, och vi ska få dem gjorda av... Sanna! Så jävla kul. Förra gången gjorde jag svarta naglar och vita naglar. Vi får se vad det blir idag. Har du något förslag? Vad fan va? Jag vill ha den här. Du får inte ta den här. Den här också är jättefin. Den kan du ha, pärnan. Blå. Babyblå är fantastiskt ju. Ja. Den är fin. Jag vill ha alla färger. Jag vet. Jag ska göra de extremaste naglarna jag kan hitta och göra. Förra gången gjorde jag vitt och svart. Så nu får vi se om det glitter eller vad det ska vara. Det ska vara de konstigaste naglarna jag har hittat. Hur går tankarna, Varg? Jag tror jag ska ha alla de här färgerna. Men du tar ju alla färger för mig. Kan inte jag... Nej, du får inte ta någon. Berätta, hur tänker du? Jag tänker två av den och så en av dem. Fan vad du kör på. Spännande. La, la, la. Två rosa och en av... Hur ska du göra dela upp det då? Rosa, grön, gul, blå, rosa. Spännande. Rosanna får designa. Rosanna får designa. Kul. Vad kul, Elvis. Vad roligt. Jag är så spänd nu. Jag har inte sett deras naglar. Berätta. Vad är det för några? Söta. Wow. Det är som glas. Det såg ut som såna här godisar. Såna här. Gud vad fina. Det ser ut som riktig karamell. Jättefina. Wow. Jag vill ha likadana. Nej. Jag tar likadana. Du får inte. Jag tar exakt likadana. Nej, du får inte. Vad händer då? Nej, då är det slut. Det är slut. Frågan är vad man ska ta då. Nu har jag bestämt mig vilka färger jag ska ha. Vilka färger jag ska ha. Det blir de här. Vit, babyblå, baby sharkblå och grågrön eller? Grå. Grå och svart. Där, nu är det klart. Kolla in de här nailsen. Kolla här. Kolla vad fina. Superfina bilder. Wow. Matchy matchy. Matchmaking. Duktig var du, Sanna. Tack så mycket. Elvis, nu är din tur att göra naglarna. Vad blir för några på dig? Kanske rosa? Kanske du gillar? Eller baby shark på? Baby shark. Nu är det som så här att jag ska gå och lägga mig. Klockan är 21.30 och Elvis har börjat vakna så jäkla tidigt. Han vaknade typ vid 4-5 på morgonen. Men imorgon har jag intervju med Felix Sandman. Så jag tänkte att fan, vi får hänga med den jäkla rockstaren. Det kommer bli en svinkul dag. Så att godnatt. Vi syns snart. God morgon, god morgon, god morgon. Idag känner jag mig lite mer utvilad i alla fall. Det har varit så här en del tuffa nätter nu med Elvis. Fan, mina naglar, jag är så stolt över dem. De är så jäkla fina. De var svinsyn, de var så här klina. Svarta och lite babyblå. Vita och grå. De här var jättefina. Så himla sköna. Skriv gärna om ni gillar naglarna eller vilken färg jag ska göra på dem. Nej, nu måste jag dra upp. Nu ska jag träffa Felix Sandman. Så nu blir det ett avsnitt av framgångsbilen. Jag ska göra en rolig sketch med honom. Det här ska bli så jävla kul. Sådär, nu har jag kommit. Och ska köra med kingen. Med kingen! Du är ju kingen liksom, i ögen. Du är störst av exakt allt som finns. Du är störst av allt. Du är fan störst av allt. Exakt. Nu åker vi. Efter dig. Ja. Nu åker vi. Nu har vi spelat in framgångsbilen. Framgångsbilen. Ja, hur kändes det? Det känns som en bra uppvärmning. Det är riktigt... Inför... Alltså det var väldigt light. Jag kan säga att det där, jag slaktade ju dig en del där inne. Ja. Du blir tvungen. Jag fattar. Ja, men nu blir det alltså hård slakt. Det blir som att man... en gris. Ja. Som man stoppar in ett spett i och grillar dig bara.
2 timmar bara så. Fan, jag drar när jag gråter nu. Ja. Men jag kommer bli grillad som fan. Ja, nu åker vi igen. Alexander Perlos, han är farlig. Han är farlig. Felix och Benjamin. Musse och Elim, han är lite samma. De kanske kan köra, de kanske kan få band till er. Exakt. Och köra för de rösterna. Bam, bam. Det är helt plötsligt ett barnprogram. Ja, det var fantastiskt. Det blev så jäkla roligt med Felix. Vi har gjort mycket saker. Vi har spelat in en sketch som kommer ut som var, den var så rolig så jag höll på att dö. Som kommer ut som liksom promote avsnitt och sådär. Där vi driver. Sen så gjorde vi ett avsnitt av framgångsbilar och nu har framgångspodden. Så vi har inte haft mycket tid ihop. Nu ska jag, tänkte jag att jag ska svara på lite frågor faktiskt som ni har ställt. Ställ jättegärna frågor. Ja, då läser jag första frågan här och då är det från Johanna Håkansson. Vad fick ni kontakten till att köpa radhuset i Marbella? Vår dotter fyllde snart 3 år och vi hade velat lämna Sverige och flytta dit på deltid. Det är faktiskt det vi ska göra. Jo, jag gör så här. Jag länkar kontaktuppgifter till våran mäklare som heter Marianne här nedanför. Hon är svinduktig och det är bara att höra av dig till henne. Och sen bara säger du lite tankar, vad det är du vill ha, så kommer hon att lösa det. Jag har noterat också att vissa tycker att jag kan se lite trött ut på intervjuerna. Att de har till och med hashtaggat pappa life. Pappa life, dad life. Ja, och så är det faktiskt. Ta exempelvis en natt. Jag gick upp till 3 och gick upp 4 natten innan för att Elvis vaknade och han har ont i tänderna. Så att det är klart att sitter jag då och sovit kanske 4 timmar och sen går jag in i intervju och sitter där och lyssnar på någon gäst i typ 2 timmar. Nej, jag är trött. Jag är inte mer en människa, så att det stämmer. Daddy life. The life to live. Och nästa fråga kommer från en som heter Adrian som undrar, är det viktigt med högskoleutbildning för att bli framgångsrik? Och jag skulle säga så här, att det spelar inte så himla stor roll. Varken det ena eller andra. Det viktigaste är att man gör någonting som utvecklar en, att man lär sig någonting, att man får utmana sig, att man får testa sina rädslor, att man kan komma ut med lite liksom större säck, större bagage framåt när man kommer ut i arbetslivet. Det kan man få genom jobb, det kan man få genom utbildningar. Så det viktigaste är mer vad man lägger tiden på. Det finns utbildningar som är skit, som inte är givande. Och det finns utbildningar som är jättebra. Det finns jobb som är jättedåliga. Och det finns jobb som är superbra. Och då menar jag alltså superbra för en själv. Det kan vara ett jobb som är dåligt för mig men bra för en annan. Samma sak, en utbildning som är bra för mig, dålig för en annan person. Så att lägg tid på något som utvecklar dig, som gör att du kommer framåt och utmanas. Så kommer det gå superbra. Men stort, stort tack att ni kollar. Nu ska jag snurra hemåt. Hem och hänga lite med Ida och Elvis. Ida har varit borta idag, hon har varit på lite... Vad är det för hon har varit på? Hon har kollat upp alla sina värden i kroppen. Vitaminbrist och alla de här bitarna. Det borde jag kanske också dra och göra hos Leif. Stort tack att du kollade på det här. Ni får jättegärna subscriba och tryck tumme upp. Ha det bäst. Ciao. Lekar du? Nej. Vad kul, Elvis. Vad roligt.